Pure parken kostar en vuxen biljett och tre barnbiljetter 700. Okay, så vi har den första. En vuxenbiljett. Så om vi kallar x som en vuxenbiljett och barnbiljett är y. Så har vi en biljett adderar med tre barnbiljetter är lika med 700. Medan två vuxna, alltså två vuxna och en barnbiljett kostar 50 mindre, så 650. Skriv detta med ett ekvationssystem. Och sen vi skulle lösa den. Hur ska vi lösa den? Okay. Vi kan naturligtvis använda substitution eller addition. Men den här gången vill jag använda substitution. Så om jag löser ut y den här nu då, så tar jag båda led med 2x. Med 2x så att på vänster led är bara y som är kvar och höger led är 650 minus 2x. Och då den här, om jag har använt 2:an, om det här är 2:an, här är 1:an, jag kan inte använda 2:an igen, så jag måste använda 1:an. Så x adderar 3y är lika med 700. Min y är 650 minus 2x här i. Är lika med 700. Så är det x adderar med. Vad blir det? 0, 15, 19. 1950 minus 2x. Minus 6x menar jag. Den multiplicerar med den och den multiplicerar med den. Lika med 700. Så har vi negativ 5x. Minus 1950 eller plus. Är lika med 800. Och sen om vi subtraherar båda led med 1950. 1950. Så får vi den här 0. Så negativ 5x. Är lika med 0, 5, 7, 1250, negativ också. Så om vi dividerar båda led med negativ 5, så är jag x är lika med 2, det blir 2, så har vi 25, 250. Så för en vuxen är det 250, och sen för ett barn kan vi använda den här nu då. Den här. Så har vi y är lika med 650 minus 2 gånger 250. Om man räknar den så har vi 150. För ett barns biljett så är det 150. Nu ska vi svara på den frågan. Räcker 1000 kronor i entré till två vuxna och tre barn? Så har vi två vuxna. 2 gånger 250. Och 3 gånger 150. Vad blir det? 500 plus 450. Ja, det räcker. Det är 950 kronor bara. Jag kan kanske skriva så. Så att ni förstår att det handlar om pengar.